Då ska jag börja med det kasting. Medan med EDU kastar den över huvudet och skjuter den. Jag bara vidare igen. Jag vill i benet. Jag vill över huvudet. Jag bara vidare igen. Jag vill i benet. Ett skudd igen, den tar vi på en arm. Nu är den tom. Det är speedshooting. Nydelig. Det var 8 styck.